Oh, kom! Jag vet ett ställe ingen kommer att hittas på! Jag är så rädd! Jag är så rädd! Rasmus! Där är du ju! Skärp dig så går vi. Okej. Hörrni, vilken tur att jag träffade er. Ja, hemska nyheter. Fredrik hotas av en zombieinvasion. Va? En zombieinvasion? Vad snackar de? En person har blivit smittad på Fredrik och viruset kommer att sprida sig exponentiellt. Kolla här. Förstår ni vad det här innebär? Men gud, det här är katastrof. Vad ska vi göra? Ta denna fjärrkontroll och ge er till Vedalen. Det är allt ni behöver veta på tillfället. Och en till sak här. När stänger bilkupan? Linus! Fly, era stollar! Ingen aning. Så ursäkta, men jag måste räcka på toaletten. Vänta lite. Vad håller du på med? Sluta stör när jag... Stå och pipettera. Oj, ursäkta, förlåt, det var inte meningen. Tja, ska du på toa eller? Nej, men alltså, jag kan inte ha som med här, jag ska på toa eller? Jag har vuxit upp med honom, han är lugn, okej? Okay. Vadå lugn, han är en zombie? Ja, han är ju lugn, sa jag. Amanuenser, välkomna till dissektionssalen. Regel nummer ett. Man pratar inte om dissektion utanför dissektionssalen. Regel nummer två. Man pratar inte om dissektion utanför dissektionssalen. Regel nummer tre. Om preparatet säger nej, då är dissektionen över. Den fjärde regeln, bara två stycken per kropp. Den femte regeln, använd plasthandskar och förkläden. Den sjätte regeln, börja uppifrån och ner. Den sjunde regeln, dissektionerna håller på så länge det behövs. Och åttonde och sista regeln, om det här är första gången du är i dissektionssalen, så måste du dissekera. Vänta, det har jag inte sett förut. Nu ska jag ta och presentera en av mina toppamanuenser. Han ska lära dig allt han kan. Nu ska jag drilla dig. Herregud, vilken tid hon tar på sig. Jag går och kollar. Äntligen. Välkommen, jag har väntat på dig. Som du förmodligen redan vet så är det jag som är djurfrö. Oj, vilken ära. Varsågod och sätt dig.
här är din sista chans. Ska du rädda preklin måste du tömma ett av glasen. Väljer du det vita vinet så får du en rimlig baksmälla. Men det smakar värre än en bakterieodling. Det röda vinet, det smakar bra. Men å andra sidan får du en värre baksmälla än efter en mälsesittning. Kom ihåg att vitt vin löser ut kalcium ur emaljen. Just a man and his will to
veta vad jag har med om. Alltså jag med. Kom nu, hur går det? Nobody puts baby in B-kupan. Now I have the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth. And I only have for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit me get up. Det är jag som är döden. Ah, men jävlar, vi har inte tid med det här! Ge oss några stämplar nu! First shot, come strut walking. Little bit of humble, little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Glad, moonwalking. And this here is our party. My posse's been on Broadway. And we did it all way. Chrome music, I shed my skin. Vänta! Nu kör vi. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can hold us. Like the ceiling can hold us. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can hold us. Like the ceiling can hold us. Now, can I kick it? Thank you. Yeah, I'm so damn grateful. Bra, ni klarar det liv. Jag tar inte fram ett antivirus som bara det här bokar sig. Vi måste upp dem på scenen och så bokar den där. Bra, det är allt jag kan hjälpa er med. Nu tyder jag jättigt bra.
slut. Det är allvarligt. Hörrni, vilken tur att jag träffade er. Den sjätte regeln, om det är två stycken lik vi på samma bord, då är det bröda Welsh. Den nionde och ännu sista regeln. Lyssna inte på Ingrid Palme. Linus!